I morse var jag på möte på Fyran med Lennart Ekdahl, Eka som jag kallar honom, kompis och kollega faktiskt från Kvällsöppet. Hur blir det nu med nästa säsong? Vad sägs det? Vi vet ju inte riktigt när den börjar faktiskt. Eller, det är inte klart helt enkelt. Nej. Det får vi förstå. Ja, nej. Men jag tänkte, för att det var ju jävligt kul. Och jävligt givande. Och jag tyckte att jag byggde upp en rätt bra grej där. Hur tycker du att det har gått då? Bra. Eller som bättre och bättre i alla fall. Vet du vad jag tycker? Vadå? Jag tycker det borde ha gått lite bättre. Än vad det gjorde? Ja, vet du vad som är grejen med dig, Alex? Du är så jävla besvärlig att ha att göra med. Omgivningen har rätt mycket synpunkter så du måste överleverera hela tiden. Ja, men det tyckte jag också att jag... Och det har inte du gjort. Men det var ju också massor med grejer. Det var ju bra, alltså det var ju mycket som funkade också måste man säga. Ja, lite funkade. Vi hade ett korrekt. Bra snack. Vi var så här sköna i studion och kunde så här driva frågor liksom. Och jag kom med mina instick liksom när du är en gullig kille, men du är rätt tunn. Du vet vad jag har sagt. Tunn? Du är en lallare. Och det är ett problem. Det här var kanon. Bra möte, högt i tak. Och snackar mycket om hösten och hur vi ska lägga upp liksom den nya serien som kommer då till hösten. För nu stod vi och hörde ungefär hur det gick till och det lät inte särskilt positivt. Det lät som att samarbetet skulle avslutas ganska snart. Du tänker på jargong-snacket. Alltså så där är det, du vet. Man sparkar folk till höger och vänster. I morse sparkar jag Klara. Du får sparken, din jävla idiot. Men det fattar hon att det inte är allvar. Det är ofta ett ganska hård jargong. Mellan media liksom snubbar och sådär. Men det var inget, alltså, det var inget allvarligt menat så. Vi gjorde ju high five och sådär. Så. Det är lika bra att vara ärlig. Ja, men det uppskattar jag. Jag var egentligen inte så jävla förtjust i idén att ha dig där. Okej. Och folk var på mig och tyckte jag var en idiot som plockade in dig. Okej. Ja, ja. Men... Och de hade nog rätt alltså. Ja, va? Och ska jag gå ännu längre så kan jag nog säga att jag upprepar det jag sa inledningsvis till dig. Du är en lallare, Alex. Alltså med all respekt till Eka, jag älskar honom och sådär. Men någonstans känns det som att ska jag lägga ner kraft någonstans så är det nog på radion. Därför att det känns som att jag... kommer någonstans mer till min rätt där. Jag vill inte, alltså ingen skugga ska falla över Eka nu eller så, men det finns en annan spänst i radiomediet som jag tror att som jag tycker att TV ibland saknar. Så jag kommer att ta en fika med Akelius här nu och se om inte han kan hoppa in igen. Jag tycker det. Men han funkar ju väl. Han är ju snacka om lallare. Det här fula kläder ser ut som en idiot. Alex, vet du vad? Pyssla med dina apor. Där hör du hemma. Ja. Tja. Vi hörs på telefonen sådär va? Ja, det kan du.